Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video, en godnattvideo till er igen för 900 gången. Helt sjukt nu, del 9. Imorgon kommer del 10 eller om 2 dagar. Ja, vilken dag det har varit. Ja, och nu är det natt och så dags att gå och lägga sig snart och så. Jag vet inte när jag kommer gå och lägga mig, men om en stund, ja. Men jag hoppas vi ses imorgon. Då kommer det 2 vloggar från skogen jag gjorde idag. De kommer senare imorgon. Ja, 2 vloggar imorgon. Yes, 2 vloggar. Ja, det blir bra. Men, hoppas ni sover gott natt. Så ses vi imorgon som vanligt på kanalen. Gilla, kommentera, prenumerera. Ses vi imorgon igen på kanalen. Se om det blir en god morgon. Imorgon, vi ses. Men ha tillbaka det, så ses vi då. Hej då, ha det bra. Hej då. Hej då.